Hej på er! Andreas på offgrid.se här igen. Idag har vi fått ett litet paket från Carawater. Vi ska ta och byta vattenpump i vår bil idag. Så vi börjar väl med att öppna paketet och se vad vi har fått för någonting här i. Och jag vill säga direkt att det här är inget samarbete på något vis, utan jag har köpt den här pumpen för egna pengar. Varför har vi då köpt en ny pump? Vi tycker ju att våran vattenpump, den väsnas lite väl mycket. Jag ska visa lite hur den låter här. Här så sitter den precis nedanför diskbänken i golvet, så att man hör den hela tiden i bilen. Och då såg vi att Carawater har tagit fram en intelligent vattenpump som är appstyrd dessutom. Och den är väldigt tyst. Och den klarar 15 liter per minut upp till 2,4 bar. Den finns i två varianter. Antingen då 15 liter sen, eller så har jag för mig att det finns en 20 liters också. Det här är i alla fall en 4-kammare och den större är en 5-kammars. Men då blir ju trycket i den större också. Och våran bil klarar max 2,4 bar. Så det är ju bra att kolla innan man byter dem. Men nu ska vi inte hålla er på halster längre. Nu ska vi öppna paketet. Så ska vi se vad som är i paketet. Vi börjar med en liten plastpåse med lite tillbehör. Då har vi lite olika kopplingar. Och vi har ett vattenfilter. Det är ett förfilter helt enkelt. Som tar stora grova delar så att inte de åker in i pumpen. Nu har vi ju inga stora grova delar i vårat system överhuvudtaget. Vi kör ju med vattenfiltret från Our Third Home. Liten manual. Sen pumpen i sig. Rätt så rejäl pump. Så ser den ut. Och det ska ju vara ganska lätt att koppla in den här. Vi har vatten in och ut. Och sen har vi ström. Plus och minus. Så jag tycker att vi tar och sätter full fart framåt och monterar bort den gamla pumpen och installerar den nya. Okej, då har jag gjort som tv-kockarna, förberett lite. Här nere sitter pumpen och jag har då förberett genom att jag har tömt ut vattnet ur systemet. Så att det ska inte vara något vatten kvar här, så vi ska slippa att det blir blött. Vi börjar väl med att skruva loss pumpen, ta bort elen och koppla ur de här kopplingarna. Och det vi ser här nu med de här kopplingarna, det är att det är precis samma kopplingar som det är på den nya pumpen. Så i stort sett så ska vi bara ta bort elkopplingarna, ta bort de här två kopplingarna för vattnet, droppa ner den nya pumpen, koppla in den. Börja med att ta bort elkablarna här. Så. Nu kan vi notera här då att blå är positiv, brun är negativ. Om vi har lite tur så kommer vi kunna ta och sätta den på precis samma ställe.
behöver vi lossa anslutningarna. Så. Inget vatten ut där ännu. Det är skönt det. Lossar vi nummer 2 här. Så. Och ingen vatten där heller. Jag ska gå och hämta en liten dammsugare och dammsuga lite här i först. Kommer nya pumpen här. Ser väl ut som att det här skulle kunna fungera. Jag tänker mig att vi börjar med att koppla på vattenkopplingarna först. Och sen placerar vi pumpen därefter. Så, inte allt för hårt, inte för löst. Det är dags att ansluta elen. Så kommer vi ihåg att brun var ju minus. Koppla in den först, så. Och röd var ju plus. Koppla in den, så. Klart. Allting sitter där. Anslutningarna känns som att de sitter bra. Kan vi stänga ventilen där. Och så är det ju bara att vi fyller på med vatten i systemet först innan vi kan testa. Vi ska ju fylla på vatten och då tänkte jag, då kan jag väl lika väl visa hur vårt system fungerar när vi fyller på med vatten. Vi har ju ingången här framme. Där har vi ju en slang kopplad bak till vårt filter. Och på vårt filter så har vi den här kabelvinden. Så att om vi tar ut den här, då drar vi iväg den här. Så där. Då har vi även en liten mätare som visar på hur mycket vatten vi får in i systemet. Vi ska ta och koppla in oss på pumpen här nu. Så får vi se här. Där stannade pumpen nu. Ja, den är tystare. Mycket tystare. Om vi stänger luckan. Vi hör den inte. Det är väldigt mycket lugnare ljud. Det är ju bra fart på det där. Ja. Det är bra drag. Inte speciellt mycket mer än vad vi hade tidigare, men det förväntade vi oss inte heller att det skulle bli. Men däremot så är det väldigt tyst när man kör vattnet.
det fanns ju lite olika inställningar i själva appen. Level 1, 2, 3. Då undrar vi om level 3 gör att det blir högre tryck. Vi provar. Ja. Det känns ju som det faktiskt. Då har vi kört pumpen ett litet tag här. Lite från och till. Och testat. Och det är helt torrt. Inget blött. Helt torrt här nere också. Så att vi har inga läckor. Det är alltid positivt. Och det var väldigt skönt att vi kunde behålla de gamla kopplingarna helt och hållet. Så vi inte behövde göra om dem. Så att det som vi fick med. Det vill säga det nya filterhuset. Och lite kopplingar. Det kan vi ha som reserv istället. Så är det bara att packa in den gamla pumpen. Ta och rengöra den lite. Den är lite smutsig. Ta och packa ner den lite snyggt och prydligt. Och lägga ner i ett fack här i bilen. Så att vi har den med oss. Så då vet vi att det är ju går ju väldigt snabbt också att byta ifall att det skulle bli något fel på pumpen. Då har vi ett byte som tar 10 minuter. Värre än så är det inte. 10 minuters jobb och så har du en ny vattenpump. En mer smart vattenpump som låter mindre. Ger minst lika mycket vatten per minut. Den här ger ju då 15 liter per minut. Och våran gamla gav max 11,3. Och jag vet att den här var lite nedställd också. Man kan ju ställa trycket på de här genom den här lilla skruven som sitter på sidan. Men den har varit lite utskruvad så att vi har säkert haft kanske runt 9-10 liter vatten max. Så med den här nu 15 liter per minut så kan ju Madde tvätta sitt hår. Det krävs ju lite vatten för henne. Så att ja, men det här blir en bra uppgradering. Just att den är så tyst också. Det är skönt. Sen slipper man höra det där brummandet hela tiden när man ska ta vatten. Det där var ju en av de enklaste installationerna jag någonsin har gjort. Jag antog att någonting skulle gå fel. Att man skulle behöva använda de här olika kopplingarna som fanns med på något sätt och det här filterhuset. Men nej, det var bara att koppla rakt in och koppla på det på elen, slå på elen, fylla på med lite vatten och så var vi uppe och körde. Så tack för att du tittade. Hoppas att det här gav någonting. Och om du tycker att det här är någonting för dig så tycker jag att du ska ta och prenumerera också. Ungefär 60% av ni som tittar prenumererar inte. Så prenumerera så får ni se ännu mera. Ha det gott. Hej!